kända ansikten, kända namn som hjälper oss att ta emot det nya året. För att spä på med ytterligare några namn så är det tre herrars diton som börjar för underhållning i afton. Strax återvänder vi till Ronny Erikssons Bondånger, därefter blir det mer av Kurt Olssons television och klockan 22 blir det ett extra långt avsnitt med Seinfeld. Hela 45 minuter livsvisdom om bland annat huruvida man får sälja sin pappas kläder till en second hand affär innan pappa slutat använda plaggen i fråga. Seinfeld 22 alltså. Men närmast bär det av till Bondånger, detta efter ett besök hos Aktuellt-redaktionen.